från dig. Varför har ni fått priset, tror du? Ja, som sagt, det är en vårdbyggnad här, så att det stora fokuset är att få till vårdfunktionerna på bästa möjliga sätt. Och så har vi det här med oss att klara miljöbyggnad som varit ett krav och en målsättning i projektet. I mångt och mycket så hänger ju krav och mål ihop. Det är vissa saker som kan vara svåra att tillgodose, till exempel dagsljuskravet, som kanske är lättare att göra en kontorsbyggnad än i en vårdbyggnad. Hur känns det idag? Ja, det känns jätteroligt. Jag har fått mycket gratulationsmail och jag har pratat med kollegor, vi som håller på i projektet, och alla tycker det är jätteroligt och är glada.